20, skrivi potensformer basen 10, 1000 är detsamma sak som 10 multiplicerar med 10 multiplicerar med 10. Då har vi 10 upphöjt till 3. En miljon betyder att det är 6 stycken sådana 10. Så det blir 10 upphöjt till 6. En miljard är det 9 stycken istället. Så det blir 10 upphöjt till 9. Man tänker så att 1000 har 3 nollor. Och det är många lärare säger så att den där trean är så många nollor man har. Men jag skulle inte säga det därför att du har en nolla där också. Där, men ja. Men om ni har lärt er på det sättet så det är också okej. Men jag skulle vilja att ni förstår att den här en miljon är samma sak som 10. Gånger 10, gånger 10, gånger 10, gånger 10, gånger 10. 2, 3, 4, 5, 6. Därför att du har 10 på till 6, alltså 6 stycken 10. Och en miljard, det är 9 istället. Så det blir 10 på till 9.